Migrationsverket begår ett allvarligt övergrepp och de begår definitivt ett allvarligt tjänstefel och borde JO-anmälas. Det var gårdagens Kalla fakta som avslöjade flera fall av misstänkt misshandel, våldtäktsförsök och sexuella övergrepp mot barn på asylboendet Trängslet. En av de som utsatts är Aya som efter misshandeln sökte hjälp av Migrationsverket men blev nekad. Och när frivilligorganisationen Refugees Welcome Stockholm ringer upp myndigheten menar Migrationsverket att hon ljuger. Förutom den här fejkade misshandeln som polisen då utredde. Vad sa du en gång till? För den fejkade misshandeln. Jag blir väldigt upprörd och tycker det är högst olämpligt att Migrationsverket gör en trovärdighetsbedömning av människor som har utsatts för brott. Och vi pratar allvarliga brott. På Migrationsverket ser man allvarligt på Kalla faktas avslöjanden att anmälningar om misshandel viftas bort. Och nu finns planer på speciella zoner för kvinnor på boendena. Det vi kommer att titta på det är om vi kan skapa det utrymmet för kvinnan så att man kan ha sin privata sfär och välja själv om man vill vistas i gemensamhetsutrymmen eller i andra utrymmen.